Du kan skriva. Men du kan skriva. God morgon och hjärtligt välkomna till frukostmötet som Pastella ordnar i samarbete med fastighetsägarna. På Hallå? Som fastighetsägarna och Fastella har ordnat, hörs jag bra. På temat som, alltså jag skulle säga att det är nog det viktigaste frukostmötet jag någonsin har varit med på. Temat är hur går fastighetsbranschen vidare efter MeToo. Vi kommer ha en timme här tillsammans. Därefter, mellan 9:30, så kommer det vara fortsatt mingel och nätverkande i loungen. Vi kommer ha intressanta diskussioner och kanske till och med inlägg från er här i publiken. Kort, Fastella, som då har dragit igång det här med stöd av fastighetsägarna, har en styrgrupp som står här uppe och dessutom Annika Rosten som är administrativt stöd från fastighetsägarna. Jag heter Anneli Sköldström, äger och driver Svensk juristbyrå vid sidan av mitt arbete eller engagemang i styrgruppen för Fastella. Vi har landskapsarkitekt Camilla Engström från, som är konsult på OF. Vi har arkitekt Jeanette Karsten på, som äger och driver Ark Deko. Vi har trädgårdsingenjör och fastighetsägare Kristina Josefsson på, som äger och driver Poseido AB. Poseido, förlåt. Och vi har Vivica Wikborn, fastighetsägare som äger och driver Magna fastighetsförvaltning. Vi är i styrgruppen, som ni ser så är det bara vi som har fått sådana här små. Och det är för att ni sen ska kunna komma fram till oss, ställa frågor, komma med förslag, fråga hur ni kan bli medlem i Fastella. Kort, Fastella är ett nätverk för kvinnor i fastighetsbranschen. Ungefär 300 medlemmar. Ett representativt tvärsnitt av fastighetsbranschen. Vi har träffar 4-6 gånger per år. Frukostmöte är sällsynt. Det brukar vara kvällsträffar. Både inspirationsföreläsningar. Senast hade vi om retorik och härskartekniker. Nu den 21 mars kommer vi ha om juridik. Senaste nytt inom fastighetsbranschen. Senaste nytt inom juridiken. Vi har intressanta visningar i Järnhusen, i Stockholm Waterfront, Statens fastighetsverk och på andra ställen. Vi träffas, utbildar oss, nätverkar och minglar. Ni är hjärtligt välkomna att ställa frågor till oss vidare. Nu ser jag är klockan 8:08 den 8 mars 2018. Och då vill jag lämna över ordet till Karin Karlsbro som ska presentera panelen och vad vi ska prata om. Hjärtligt välkomna. Sådär. Nu. Tack så hemskt mycket. Det ska bli väldigt roligt att få moderera det här, som Anneli sa, jätteviktiga frukostmötet idag. Och nu ställer jag mig här eftersom vi både bandar och filmar det här mötet för att fler i framtiden ska kunna ta del av allt vi säger idag. Hoppas att det är okej för er. Och bara här är kameran. Och om jag upprepar vem det är som pratar och sådär, så är det lite grann för just den här dokumentationens skull. Som sagt, jag heter Karin Karlsbro och jobbar som hållbarhetschef här på Fastighetsägarna Stockholm. Och naturligtvis så är jämställdhetsfrågan en väldigt viktig del av vårt hållbarhetsarbete. Jag ska börja med att hälsa Emelie Renlund välkommen upp hit på scenen.
Välkommen. Tack. Du är en av initiativtagarna till uppropet Sista spiken i kistan. Ja. Och vi har ju pratat lite innan. Och du är en väldigt, på många sätt, speciell person. Med speciella erfarenheter. Berätta. Ja. Vem är du? Vem är jag? Jag är ju snickare i grunden. Och gick byggprogrammet på gymnasiet. Och började jobba som det direkt efter gymnasiet. Har haft en ganska hård situation, kan man väl säga. Eftersom att i byggbranschen så är det bara 1% kvinnor. Så att det startade ju ganska tufft. Där en arbetsgivare sa åt mig att jag inte hade någonting där att göra. Och att ifrågasatte mer vad jag skulle kunna klara av. Och hur jag skulle kunna jobba i en mansdominerad bransch. Och sen var jag också väldigt diskriminerad. Och jag fick en provanställning som lärling. Vilket vi i våra kollektivavtal inte har. Och sa också till mig att det är på grund av att du är kvinna. Och du började engagera dig. Precis. Som till slut ledde till att jag blev den första kvinnan att sitta i byggnadsförbundsstyrelse. Den första och den sista. Jag sitter inte kvar tyvärr. Så just nu är det bara män som sitter där. Tyvärr, kan man väl säga. Och nu arbetar du inom byggnads. Precis, som ombudsman. Mm. Ja. Väldigt spännande erfarenhet som du har med dig, som du får berätta mer om. Men som man blir väldigt nyfiken. Du var en av initiativtagarna till det här uppropet. Mm. Nu får du berätta. Hur gick det till? Ja, jag höll faktiskt på att rodda i fackföreningsrörelsens upprop som hette Inte förhandlingsbart. Och när jag gjorde det så insåg jag hur mycket jobb och tid och energi det tog. Så jag kände mig inte supersugen på att starta ett till upprop. Och sen gick det några dagar och jag kände att så här, också en annan del är ju att i byggbranschen är det ju ingen som har missat att det förekommer sexuella trakasserier. Byggnads- och byggcheferna har ju gått ut med Stoppa matchkulturen-kampanjen till exempel. Och man har ju jobbat väldigt, väldigt hårt i många år för att få bort matchkulturen och sexismen som finns i branschen. Men samtidigt så kände jag också så här att det här är ju ett unikt tillfälle där vi får en plattform. Dels där kvinnor får skriva av sig och prata med andra kvinnor som också har varit utsatta. Men även samla in vittnesmål. För det finns ju fortfarande de som tror att det inte förekommer sexism på våra arbetsplatser. Och därför så var det då väldigt, väldigt bra att vi kunde samla in. På bara 5 dagar fick vi 200 vittnesmål. Och då kunde man visa på att så här, det här förekommer visst. Och en annan unik sak med vårt upprop var ju att direkt när jag startade Facebookgruppen så kände jag att jag ville gå i bred front. För att visa på att det här förekommer inte bara ute i byggbodarna. Utan det förekommer också inne på arkitektkontoren. Där man sköter bygglovshanteringen. Alltså överallt förekommer det. Det här är liksom en samhällsstruktur. Så därför såg vi till att alla fick vara med som arbetar i byggsektorn i det här uppropet. Och gick då i bred front. Så trillade in väldigt mycket arkitekter. Och då fick jag sedan med mig Kajsa att rodda i uppropet. Så att vi representerade då i liksom arbetsgruppen båda sidor. Så. Och sen efter det så fick vi också träffa bostadsministern. Han bjöd in till ett lunchmöte med både fackföreningsrörelser, arbetsgivarorganisationer och byggföretag. Och det var väldigt givande, för det var första gången som jag någonsin fick höra. Jag har ju kämpat för de här frågorna under väldigt, väldigt många år. Och det är aldrig någon som har erkänt att vi har inte gjort tillräckligt. Utan alla har alltid sagt att så här, ja, men vi gör saker, vi försöker, vi lägger energi på det här. Och jag känner att det gör man inte alls det. Och det erkände man på det här lunchmötet. Alla erkände det. Vi har inte gjort tillräckligt. Och bara det tyckte jag var en jätteframgång. För att också då kunna göra mer. Och faktiskt ta tag i det här. Vi har också en kravlista i Sista spiken i kistan. Vill man ta del av den så kan man höra av sig. Men det är bland annat att vi ska ha verklig nolltolerans. För idag så har vi inte det. Vi har en nolltolerans, men den efterföljs inte överhuvudtaget.
Och det måste också bli konsekvenser. Många gånger så vet inte arbetsgivarna hur man ska agera när det förekommer sexuella trakasserier. Och det får ju jag bevittna många gånger, för väldigt många kvinnor i byggbranschen ringer ju till mig. Och vi måste också kompetensutveckla, för kan vi inte visa på strukturerna så kommer vi inte kunna förändra dem. Det finns väldigt många som inte ser de här strukturerna. Och då måste man också fundera så här, det måste ju börja med en själv. Vad gör jag för att bidra till de här strukturerna och vad kan jag göra för att förändra det? För då kan ju alla andra också försöka förändra sig. Också ha kanaler att anmäla på, jätteviktigt. Finns inte idag på alla företag. Det ska dels vara kanaler i företaget, men oftast det handlar ju om makt. Och oftast är det ju då kanske en chef som utsätter den, och då vill man ju inte gå till sin chef för att anmäla. Så det måste finnas trygga vägar. En tredje part, typ företagshälsovården, får ta emot anonyma samtal. Och vi har ju också en tysthetskultur som måste brytas. Och eftersom att den fortfarande lever kvar idag så finns det ju många som inte vågar anmäla. Och har man då en tredje part där man kan vara anonym så kommer det vara mycket lättare. Och då kan de också rapportera tillbaka till företaget och visa så här, nu har så här många personer ringt in, de här problemen har ni på ert företag, vad ska ni göra för att förändra det? Och en rad andra saker. Det vi också säger, för många företag säger så här, ja men till exempel byggbranschen, finns många UE ute på byggarna. Och då säger man, men vi kan ju, vad ska vi göra åt underentreprenörer? Ja, det man kan göra, det man har gjort, det finns ett företag nere i Skåne där en kollega till mig jobbar. Hon sitter i Nätas styrgrupp som är byggnadskvinnliga nätverk och jobbar som snickare. Och de har sagt till deras företag att det ni kan göra det är att ifall en underentreprenör missköter sig så bryter ni all kontakt med dem, skickar ut dem från bygget. Och det har de gjort. Det behövs en enda kommentar från en underentreprenör, en sexistisk, rasistisk, homofobisk eller annan diskriminerande kommentar från en av arbetarna ute på bygget, så åker de därifrån på en gång och så bryter de all kontakt, kommer inte anställa dem igen. Det är sådana saker som man kan göra. Och mycket annat. Tack, Emily. Jag tycker det var en bra utgångspunkt för resten av morgonen. Vi har inte gjort tillräckligt. Det här handlar om makt. Det tycker jag är två trådar som vi kan fortsätta spinna vidare på. Du ska få komma tillbaka senare. Tack snälla. Tack. Så länge. Trots att Sverige relativt sett, om man jämför med resten av världen, är ett ganska jämställt land, så fick ju hela MeToo-rörelsen väldigt stor uppmärksamhet i Sverige. Och även om det från början handlade mest om sexuella övergrepp och sexuella trakasserier, så har, och det bekräftar ju du, Emily, också, att det här har vidgats till egentligen ett mycket större upprop som handlar om jämställdhet på en mycket bredare plan. Men har vi inte kommit väldigt långt i Sverige? Och tittar man på fastighetsbranschen, i alla fall på de börsnoterade bolagen, så är vi ju liksom bäst i test, eller? Hur är det? Jag tänkte att vi skulle ta en temperaturmätning på jämställdheten i Sverige. Hur det står till idag. 18.03.08.08.08 var det, va? Hur ser det egentligen ut? Niklas Uppenberg från Albright. Välkommen upp på scenen. Tack. Och jag vill också hälsa Henrik Saxborn, vd på Castellum, välkommen. Och Terje Johansson från MKB, välkomna. Fri placering idag. Ja, okej. Okay. Får jag sitta i mitten? Ja, det går alldeles utmärkt. Det är jag som har micken. Ja, precis. Varsågod, Niklas Uppenberg. Hur ser det ut om vi tar tempen på jämställdheten i Sverige idag? Ja, det ser väl ut som det har gjort ganska länge. Alltså, framförallt inom näringslivet, och det är ju någonting som vi tittar på väldigt mycket, och vi är ju väldigt mån i Sverige om att säga att så här, vi är så himla bra på jämställdhet och vi är bäst i världen och liknande, men när det kommer till näringslivet så är vi långt ifrån det, och det ser inte bra ut. Och jag menar, vi granskar ju alla börsbolag men också andra typer av sektorer, alltså andra typer av instanser som har koppling till näringslivet, och nu kommer vi en rapport här
i måndags angående valberedningarna, valberedningarna till styrelserna. Och där visade ju att så här, det är 13% kvinnor i valberedningarna. Och det har inte, senast vi tittade på det var ju 2012 och det har inte hänt någonting sedan dess. Då var det också 13%. Och det är 57% av valberedningen som inte innehåller någon kvinna alls. Så att, och det visar väl också på något sätt att så här, det arbete som vi gör också genom att, som vissa kanske tycker är ganska kontroversiellt, att vi lägger ut listor och vi namear och shamear liksom, men vi också lyfter upp dem som är bra, men att det funkar och att vi skapar reaktioner som nu, alltså det här dolda maktcentret då som är valberedningar, det har ju blivit väldigt belyst den här veckan då för att vi släppte rapport kring det, men jag tror att vi måste fortsätta och bara rikta strålkastare på de här olika delarna av näringslivet som fortfarande inte är så bra. Sen så finns det ju delar inom näringslivet som är bättre än andra. Och det, där är det väldigt kul också att vara på ett sånt här seminarium, för där är ju fastighetsbranschen bäst i klassen. Alltså, sen är man i en klass som är ganska dålig, men man är fortfarande bäst liksom. Och det är väldigt... Ni ska snart få försvar. Ja, nej, men liksom, och jag menar, och det är jättekul och vi, liksom, vi gjorde ju ett Albright-avtal då som de här herrarna var med och skrev på liksom, i våras, och det var ju innan hela MeToo-rörelsen, och det är ju väldigt kul att se att liksom man tog ansvar för de här frågorna redan innan också, för att jag menar, våran telefon har ju ringt väldigt mycket sen MeToo kan man ju säga, och nu börjar ju också mycket, ja men det kommer mycket förfrågningar också, vilket är positivt från byggbranschen. Många byggbolag som hör av sig nu också vill ta tag i de här frågorna. Så att vi hoppas att det ska bli bättre i alla instanser, och det gäller både liksom fastighetsbranschen men också underleverantörer till fastighetsbranschen, vilket är jätteviktigt som Emily belyste också, att vi kan inte bara titta på våra egna led och så här, ja men okej, är vi safe så är vi safe liksom, utan vi måste också titta på de som vi jobbar med och se att så här, vad gör de och vad utsätter de våra anställda för, och ha nolltolerans där, det är jätteviktigt, precis som vi har med, jag brukar ta exempel med säkerhet inom fastighetsbranschen, om det sker en säkerhetsfråga så går det upp till ledningens bord liksom, och jag menar, det kan man ju ha samma när det gäller jämställdhet, att liksom man har en nolltolerans, att det sker någonting så ska det upp till ledningens bord och då ska agerande åtgärder ske. Så att, ja, det var väl en kort temperaturmöte. Tack för den. Och som vi hörde så har vi då gäster från två bolag som har valt att gå från ord till handling. Och det bygger ju också på en att man bejakar, att man ser att det finns utmaningar. Vill du berätta? Ja, hej. Henrik Saxborn heter jag, koncernchef över Castellum då. Ja, jag vet inte ens. Har vi 2 timmar på oss eller? Eller hur? Nej, men jag tror att min personliga resa börjar faktiskt vid ett middagsbord. En dotter som säger att Henrik, ja men i Castellum, jag skulle aldrig vilja jobba där. 20 år gammal. Och så blev det en diskussion. Och så blir det lite gråt. Och sen så säger hon, om du tänker så, vad tänker då de andra jävla gubbarna? Och det här startade ju för mig en lång tankeresa som snart 50-årig man. Och det här som ni var inne på tidigare, som du var inne på helt riktigt. Som att man vänjer sig vid vissa saker. Och då pratar jag egentligen inte om MeToo-rörelsen, utan jag pratar om hela hållbarhetsarbetet. För det var det vi diskuterade då. Det ledde fram till att vi satte vi diskuterade ledningen, kom fram till vad vill vi ha för position. En del av det var jämställdhet. Så jag ska inte sudda ut jämställdhetsfrågan nu. Utan det var en del av det var jämställdhet. Där vi säger att nej, men vi vill ju bara ha de mest bästa hjärnorna egentligen, som jag uttrycker det. Jag bryr mig inte om hur folk är, utan jag vill bara ha de som är bäst. Så vi satte jättetuffa mål. Hela hållbarhetsarbetet. Vi har ett jämställdhetsmål idag som säger att vi ska vara jämställda i alla våra delar då 2025. Och alltså det är fruktansvärt svårt. Vi tror inte ens vi klarar det. Men om vi inte har ett tufft mål så kommer vi inte heller driva frågan. Och vi vill inte sudda ut det genom att mäta det på ett sätt som att det ser ut som vi är jämställda. För det är vi inte.
Sen har jag fördelen av att jobba i ett Castellum där jag har en chef som heter Lotta som är ordförande. Hon är den enda, tror jag, ordförande i ett large cap-bolag idag. Det gör det här lättare. Jag har en styrelse som är jämställd ovanpå mig. Och då klev jag upp på Allbright-scenen på Gotland för 2 år sedan. Och så blev jag lite utmanad och sa, nej men vad fan. Det är så mycket svårare att ändra innehållet i nästa led ju. Därför ledningsgruppen ändrar du ju långsammare än vad du ändrar oftast det kan göra med en styrelse. Och då sa jag, nej men jag lovar att vi ska vara jämställda. Alltså någon 60-40 rörelse på ledningsgruppen om 1 år. Och jag blev ju hånad för det uttalandet. Men vi gjorde det, medvetet. Och inte därför att den ska vara jämställd, därför att jag också tror att vi behövde göra om ledningsgruppen för att få in en mångfald av alla dess aspekter och vidga den kunskapsbasen som är där. Så idag så har vi en ledningsgrupp som är jämställd. Vi har tuffa mål. Vi mäter på det. Vi följer upp det och vi redovisar det i den första årsredovisningen som kommer ut i fastighetsbranschen i Europa. Allt det har lett fram till att vi är också då hållbarhetsmässigt noterade som det femte bolaget i världen för vår transparens och vårt arbete utav 820 stycken mätta bolag i GRESB. Vi är det enda Dow Jones, det finns en index som heter Dow Jones Sustainability Index som är jätteviktig på investerarsidan. Där är vi det enda bygg- och fastighetsbolaget i Norden som finns där. Och allting handlar egentligen om tuffa mål i alla de här frågorna och att jobba med det. Och som jag tror du var inne på helt, det här är ju någonting som vi inte är excellenta i. Utan att man måste ha förståelse för att man måste jobba med det och ändra folks bild av hur det ska vara. Därför jag kan ju också möta kollegor som säger att ja, men varför, det här var väl inget farligt. Och det kan vara kvinnor såväl som män. Så det finns ingen könsskillnad i det. Så det jag lärt mig egentligen det är ju att det är inte en, det är mycket, sitter mycket, mycket hårdare in i våra huvuden än vad det sitter i kön. Och det överraskar mig som man. Är ni med? Jag menar, ja. Ja, så att jag ska sluta prata nu och låta Terje snacka lite. Men så att därför så är det en viktig del och grund och botten. Vi höjer varumärket, vi får bättre medarbetare och jag vill bara ha de bästa. Och det är gott nog. Mm. Tack snälla, vilken resa. Vi får återkomma till den. Jättespännande att höra. Välkommen Terje Johansson från MKB. Tack så berätta mycket. Om eran jämställdhetsresa. Mm. MKB ägs då av Malmö kommun och deras kommunala bostadsföretag. Vi har 23 000 bostäder, så vi är en stor fastighetsägare i södra Sverige och även en stor om man ser det nationellt. Så att, och jag är, ja, vi är inte exakt lika gärna, jag och Henrik, men någonstans liksom, i ett femårsintervall så finns vi. Va? Så att, vi är män i 50-årsåldern om man ska kunna uttrycka sig så. Och det tror jag är en ganska bra utgångspunkt för att, alltså att, ändå, att jobba med den här typen av fråga. Om man ändå klassificerar lite så, ja, så har vi alla värderingar om hur olika agerar vi i olika situationer. Men om vi ska prata om då, göra någon personlig reflektion så har jag egentligen ingen djupare analys eller reflektion eller vilja än att var och en ska kunna vara precis som de vill vara så länge det inte går ut över någon annan. Och att man också blir bedömd för det, de kvalifikationer man har, de kunskap man har, det man kan bidra med. Och jag håller med Henrik om att det handlar att vi vill ha de bästa. Men de bästa kan i och för sig vara olika på olika tillfällen. För jag tycker mycket, det har också betydelse hur laget ser ut då. Ska vi prata om MKBs jämställdhetsresa? Så kan man kanske, jag ska inte säga att den börjar då. För ni vet ju, det finns ju lagstiftning. Och är man över 10 anställda skulle man ha en jämställdhetsplan och så vidare. Så det, jag har varit 4 år på bolaget så det utgår jag från att de hade innan. Men 2013 så samlades man kring frågorna. Då kring jämställdhetsfrågorna. 2015 tog man ett bredare anslag och hade en mångfaldsgrupp. Det har hela tiden, alltså sedan ett antal år tillbaka varit en del av den ordinarie verksamheten, alltså inga projektpengar eller något liknande, utan man har jobbat med det. Alltså, som en alltså det har funnits en budgetpost för det helt enkelt. Och ibland har den varit större, ibland har den varit mindre. När vi HBTQ-certifierade oss 2016 så var den större, om vi nu liksom
För vi ser det här som samma arbete. För då kostar det mycket pengar. När vi gör enkät med Allbright så får vi ta höjd för att vi ska ha råd att göra den. Så att... nej men alltså det finns pengar som, för det här. Och det är någonstans också en förutsättning. Tittar vi på de enkla frågorna som jag ändå tycker är enkla, som jag kan styra. För jag är ändå leder ju bolaget. Sen har jag i min tur en styrelse. Styrelsen avstår jag från att värdera. Den utses ju av våra förtroendevalda. Och ibland när det inte är en ägare utan det är många olika politiska partier. Så kan det... Ja, då har de en plats var och då blir det lite lurigare där. Men ni får ju själva titta hur det ser ut i vår styrelse. Men jag låter bli att reflektera över den eftersom den frågan äger inte jag. Men jag äger ju egentligen alla andra frågor. Jag äger hur företagsledningen ser ut. Jag äger i någon mening liksom, också hur det ser ut för övrigt. Chefer, chefsgruppen och hur det ser ut i andra frågor. Och då får jag säga att ja, i det perspektivet så kommer vi riktigt bra ut. Men det är ju ändå en ganska enkel fråga. Det är ju bara numerärt att räkna. Gör vi en lönekortläggning 2017 så ligger vi också väldigt bra till. Men de svåra frågorna tror jag, det är vardagen i ledarskapet, tilltalet. Att, ja, men att vi beter oss mot varandra så att alla får vara den person man vill vara och det inte går ut över någon. Och, ja, nu tappar jag ditt namn, men det, Emily, alltså precis det du tog upp här att det handlar ju om att i vardagen, om det händer någonting, det är, då, alltså, det är där man ska ta frågan. Och det tror jag är det svåra. Det är inte bara när det gäller jämställdhet eller mångfald eller den typen av frågor. Det är alltid jobbigt att ta det. För det är där man, det är, alltså, det är där du sätter tonen. Så att det tror jag är liksom, om vi då tittar på vår Allbrights-enkät som vi har genomfört så kan vi å ena sidan säga då att vi genomförde den, ska ju säga sen då, någon månad efter MeToo. Niklas får gärna reflektera, du får gärna liksom reflektera över den. Alltså du har full rätt att berätta om den här så att inga problem. Och det var ändå, även om man inte tidsatte det, så var det många, eller ett antal, inte någon majoritet på något sätt, men ändå en stor del som någon gång hade upplevt att, det var, att de kände sig illa berörda av de samtal och också utsatta som har förekommit på MKB. Jag kan inte säga om det var ett år sedan eller 10 år sedan, men någon gång under deras anställning. Och det är klart att det, alltså det är en fråga man ändå måste, alltså det är en fråga man måste ta på allvar. Och det handlar om vardagssamtalet, det skulle jag vilja säga. Att, men och tittar vi på andra sidan, om jag får skryta lite på MKB. I den här enkäten så fanns det möjlighet till fritextsvar. Jag kommer inte ihåg, jag tror det var 168 av 167 av dem, det kan vara 166, så berättade man om vad vi gjorde på arbetet i de här frågorna och där man ändå ansåg att företagsledning och övriga ledning och att bolaget tyckte det här var viktiga frågor, men att vi kanske inte hade nått fram till 100%, men vår trovärdighet vill jag ändå säga i förhållande till de anställda var oerhört stark. Det är min bild och du får gärna nyansera det eller kritisera det eller hålla med, får du ju ändå göra naturligtvis, va? Nej men om jag ska, alltså, ja, där är vi är mitt i arbetet. Jag skulle vilja säga, jag tror vi har kommit jättelångt, men det betyder liksom, man måste för det första vara rädd om det man har vunnit, men sen är det alltid en resa, och jämställdhet är en viktig faktor, men det är också viktigt i ett bredare perspektiv att var och en får vara som den är. Tack Niklas. Jag kan ju kommentera då eftersom Terje sa det. Nej, men det var ju väldigt intressant att göra den här kartläggningen. Och det är ju en kartläggning som vi gör med enkäter och djupintervjuer på företag kontinuerligt i de samarbeten som vi har. Och det som Terje var inne på också är ju att vi har ju sett i och med, alltså det är verkligen en skillnad före och efter MeToo när det gäller de här enkäterna. För att efter MeToo-rörelsen och allt, då började det nog då sköt liksom den här siffran i höjden när det gällde just frågan om man hade blivit utsatt någon gång för taxerier på något sätt. Den sköt upp liksom, den blev dubblad i princip på de bolagen vi var ute på. Och det var ju liksom inte för att vi var ute på skitbolag liksom, eller som inte hade tagit tag i de här frågorna liksom. Vi vet ju att MKB har varit väldigt bra på att ta tag i de här frågorna med olika initiativ och olika satsningar, men medvetenheten har ju ökat. Alltså medvetenheten vad som är taxier har ju ökat. Och det är ju i sig är ju väldigt positivt. Men
som Terje var inne på också, att så här, vi tittar ju väldigt mycket på liksom siffror och tittar på hur ser det ut i styrelserna, hur ser det ut i ledningsgrupperna liksom. Och då kanske man känner att så här, ja, men har vi gjort tillräckligt där, så länge vi har tillsatt tillräckligt många kvinnor i ledningsgruppen eller styrelsen, då är vi safe liksom. Men det krävs ju otroligt mod att göra det här steget, att ta ett steg och våga kartlägga hur ser det verkligen ut, alltså hur ser det ut i vårt företag och vilka berättelser är det som kommer fram liksom. Är det någonting som har berört alltså angående MeToo och liksom angående, jag menar, jag har ju läst en del av Spiken i kistan berättelserna också, och det är ju liksom hjärtskärande att se, och man vill ju inte se det, men man måste också våga. Det krävs väldigt mycket mod som företagsledare att göra en kartläggning och få fram det här feedbacken till en själv. Och liksom, trots att man då har gjort ett väldigt bra arbete tidigare kanske, så kanske man får ändå berättelser och siffror som man egentligen inte vill se, men det är så viktigt att man får dem för att kunna sätta in rätt insatser. För det är ju någonting vi märker också, att man slänger in väldigt mycket insatser som bara är lösdragna liksom, att man slänger in ofta att så här, vi ska ha ett kvinnligt nätverk och vi ska ha mentorskapsprogram och liknande, men så är det så här, ja, men vad ger det för effekt, alltså är det verkligen förankrat i vad som behövs egentligen, utan det är mer så där för att visa upp att så här, vi gör olika saker, men också undersöka vad är det egentligen som behövs och vad är det som de anställda tycker. Det är så viktigt. Jag tycker det är jättespännande att höra på er som gör den här resan, och ni kommer ju vara, ni är redan experter, men ni kommer att bli ändå mer experter om något år och några år framåt när ni har skaffat er erfarenheter för varje år det här ska redovisas och se vad det har lett till och sådär. Men en fråga som jag funderar på, det är ju om man ska gå tillbaka lite grann till Emelies utgångspunkter igen, och det är ju, vad är egentligen jämställdhet? För att man ska slippa bli trakasserad, det är ju egentligen basic på jobbet. Alltså det är ju liksom så grundläggande, så att vi borde ju ha lämnat det för ganska många hundra år sedan. Men vilka jämställdhetsfrågor, och då menar jag förutom att man kan dela upp och liksom räkna ganska enkel statistik i hur många kvinnor och män det är på olika positioner, för det är ju egentligen det lätta arbetet. Men vilka andra jämställdhetsutmaningar ser ni i era bolag och jobbar ni strategiskt med? Ja, men fråga nummer ett då. Vad är jämställdhet? Den är ju ganska djup. För mig är den personligen att jag inte funderar på det. Jag vill inte fundera på det. Utan jag hade ju förmånen att gå på KTH, och då var vi könsmässigt var vi ju 50-50 tjejer och killar. Och så ser det inte ut i ledande positioner idag, kan jag konstatera, när vi är 50 bast allihop, tjejer och killar. Det är inte okej. Men det är också lika mycket att var man kommer ifrån, vilken sexuell läggning man har eller vad man har för preferenser. Det vill inte jag fundera på när jag har anställning. Men det intressanta när vi gör det som vi får kämpa med, det är ju att det finns så extremt mycket förutfattade mening vad jag passar till eller vad jag klarar när vi rekryterar. Så redan i rekryteringsprocessen har vi ju problem. Och här tror jag vi kan bli extremt mycket duktigare. Och det håller vi på med nu. Hur ska vi se till att vi då får in den som är bäst, om jag uttrycker mig så. Och få den här personen att förstå att jag klarar av det. Eller jag kan faktiskt utvecklas på det här jobbet. Jag behöver inte kunna allt. Det finns ju mängder med frågor. Eller de här huvudkontor i Göteborg. Det verkar ju jättefarligt. Liksom. Oj, ja, det är absolut. Jättehemska arbetsplats säkert. Ja, och sen så går man ju ner. Och då har vi en jättediskussion just nu. Hur ska vi mäta jämställdhet? Bara det här att dela in det i avdelningar. Och då har vi ju faktiskt brist på killar i redovisningssidan. Vi har fullt sjå. Vi anställde ungefär 27 personer när vi gjorde om allting. Vi mergade ihop 7 bolag och så satte vi ihop en ny redovisningsdel med hyresadministration och ekonomisk redovisning. Det var skitsvårt att få in killar. Vi rekryterade mängder med duktiga civilingenjörer och civilekonomer och ekonomer, och inga killar. Går jag till finansavdelningen som består av 4 stycken personer, så är de bara killar.
Ja, men, ni vet, alltså, det är helt galet. Och det blir ju lite manchovinistiskt där då, på den delen av kontoret kanske, och de har en annan kultur än vad det andra gänget har på andra sidan hörna. Det här vill ju bryta. Alla vi sitter i 55 personer i ett enda öppet rum. Det tror jag mjuknar till den här miljön. Sen har vi, som du är inne på, det som man ofta pratar om, det är ju då byschmentalitet på göteborgska. Där börjar jag min karriär, precis som dig, snickare. Och där har vi ju, i vårt fall så är det oftast det ni skulle säga fastighetsskötare. Det jobbet ändras ju enormt idag. Det är ju på gränsen till kundvård och tjänsteman och tekniksidan. Det är ju inte så att man går och städar liksom, eller skruvar upp saker. Det är ju inte där man lägger sin mesta tid. Det skulle ju, jag skulle älska att ha in mycket, mycket mer kvinnor i det. Så egentligen så är det rekrytering är en av de mest centrala frågorna. Håller du med? Ja, det är alltså det, en av de mest centrala frågorna. Alltså det är för enkelt att bara säga att man håller med hela tiden också. Kände jag så att nej, men det är klart att det är en av de centrala frågorna hur man knyter sig, men då handlar det ju också om, alltså vad har man själv för nätverk? Man styrs ju väldigt ofta av sina egna nätverk. Och hur öppet upplevs företaget? Alltså hur attraherar man breda grupper? Hur letar man upp dem man behöver, om det nu är så att man inte själv har nätverk? Det är väldigt lätt att fastna i sina egna kontaktvägar. Och tittar vi nu, alltså som sagt då, MKB, vi sitter jättebra till om vi tittar numerärt på chefer och så vidare. Och tittar vi på hela bolaget, vi finns inom de här gränserna 40-60 då, för att vara liksom väldigt konkret. Och tittar vi på hela bolaget finns vi också mellan 40 och 60. Men tittar vi där då på husvärdarna, som då, ja, är den som står närmast, då är det ju mycket mer killar. Och ibland är det ju så att om du tittar på en företagsledning, så kan det ju vara så att HR och kommunikation är kvinnor, och CFO och nyproduktion eller teknik är män. Riktigt så enkelt är det inte hos oss, men det kan ändå, alltså det finns ju massa sådana saker, så att det gäller ju att tänka på det hela tiden och vara med och träna sig, för alltså det handlar om att se nya saker, oavsett, handlar alltid om att träna sig. Sen tycker jag också att det handlar om inflytande, alltså inte bara räkna, alltså vilka är med och påverkar det, alltså hur öppna alltså är ingångarna i där liksom besluten fattas. Och då säger inte jag att det alltid behöver vara breda dialoger, och beslut kan fattas i väldigt trånga kretsar. Det tycker jag är helt okej. Okay. Och det behöver inte alltid vara någon dialog heller. Men den ska inte vara styrd om man är kvinna eller man. Alltså det är ändå viktigt. Eller utifrån andra utgångspunkter. Den ska bara styras utifrån kompetens och ja, relevans. Alltså det. Sen kan man säga att visst, det är sexuella, alltså diskriminering, det har väl gått förbi. Men jag tror att om man hade ställt frågan för ett år sedan vad som var diskriminering, och man ställer den idag, så är det olika svar. Så riktigt så enkelt är det inte. Om vi då säger marginalisering, vi behöver inte alltså alltid dra det så långt. Alltså några saker man har hört den här resan är ju liksom, man baxnar ju. Men alltså, sen finns det ju de här svåra frågorna. Och någonstans kan man ju kunna vara på en arbetsplats. Att det är en väldigt bra form där man inte behöver överträda gränser. Alltså en arbetsplats är väldigt bra för att vara jämlik och ge plats åt olika personer, för där är man ju just för att utföra sitt arbete, och det tror jag kräver övning, och det där är rätt jobbigt när någon kanske inte ens menar att överträda en gräns, men att säga till den att den överträder gränsen. Ibland vet den det kanske, ibland vet den inte. Idag tror jag medvetenheten är mycket större. Ibland tror jag att vi alla som är här inne har reflekterat över det man kanske accepterade för 10 år sedan. Tycker man idag, när man tittar tillbaka, inte okej. Okay. Men det räcker ju att se en gammal sketch eller något annat. Så säger man, det skämtet är inte roligt idag. Men det, alltså man kunde, det sker man kan en utveckling. Så jag menar, det sånt påverkas ju. Och då kan man ju säga att hela den här MeToo-kampanjen har varit en motor under absolut. Absolut. Att man måste aktivt ta ställning till vad man tycker är okej och inte okej. Det tror jag är själva grundförutsättningen. Hörrni, ni pratar egentligen om rekrytering och hur vi ser på andra människor utifrån den bakgrunden och erfarenheter vi har. Men som tur är här, nu har vi lite experthjälp. Vad säger man? Livlinor säger man på när det är frågetävlingar och så här. Vi har ju rekryteringsexperter här. Var är ni? Upp med handen. Är någon som vill komma fram en minut?
Nej, vi skickar ner en mikrofon. Men under tiden så ber jag Mona Finström och Kajsa Winge komma upp och sätta sig där. Hörrni, rekryteringsexperter. Det här med att man rekryterar på det traditionella sättet. Man vet vad man får. Man har de vanliga mallarna och mönstren för ögonen när man söker nya medarbetare, även om det är nya roller. Hur sjutton ska man bryta detta? Ni jobbar med det här varje dag. Ge nu en riktigt bra pitch. Jag tycker inte man ska ge en pitch. Jag tycker man ska jobba från hjärtat och sunt förnuft och verkligen jobba noggrant med de här frågorna. Vi har, Sven Järnkrans heter jag, kommer från People 360, jobbar väldigt mycket med chefsrekryteringar i fastighetsbranschen. Det gäller alla typer av roller i företagsledningen och sånt där. Vi har sedan de sista 10 åren skulle jag påstå jobbat väldigt mycket med, och vi går in på vår hemsida så ser ni det direkt. Ja, det var konkreta tips här nu. Ja, där står mångfald, jämställdhet och mångfald. Det gör vi i alla våra rekryteringar. Vi jobbar också med organisationsutveckling lite grann och hjälper företag att titta på de här frågorna. Så det är jätteviktigt för oss att i varje rekrytering försöka med lika många kvinnor som män. Men baserat på det du var inne på, det är kompetens och det som är nyttigt och viktigt för rollen som är det som är väsentligt. Men du ska ha med den här mångfalden, du ska ha med den här jämställdheten i det urval av kandidater som vi presenterar. Kan det vara ett sätt att man alltid presenterar en man och en kvinna till ett uppdrag? Vi gör så här, vi väljer att ha en lägesavstämning en bit in i researchen. Där vi jobbar kontinuerligt med återkoppling i rekryteringsprocessen varje vecka. Men när vi är i researchfasen där så har vi en lägesavstämning där vi visar en mycket bredare grupp av personer för att våra uppdragsgivare ska kunna se och själva ta ställning till, aha, är det den här typen av personer som finns tillgänglig? Är de här intressanta för oss? Istället för att vi har ett väldigt smalt spann med personer som man då får ta ställning till. Tycker du att jämställdhetsfrågan har fått en större tyngd när dina uppdragsgivare anlitar dig, att man är medveten om sin, alltså har en medvetenhet kring en jämställd rekrytering och sina eventuella behov? Absolut, det tycker jag. Och det har inte bara att göra med män och kvinnor, det har att göra med hela spektrat. Mm. Vad kommer man vara med för kulturell bakgrund, vad kommer man ifrån, vad har man med sig för erfarenheter och så vidare. Allt det där är jätteviktigt. Mm. Tack. Tack. Det är så bra med en kompetent stor publik. Vi kommer att ha tid med någon publikfråga, så värm upp mot sista minuterna. Men nu ska jag hälsa 2 nya gäster välkomna på scenen. Och det är Kajsa Winge som är arkitekt. Du var också en av initiativtagarna till uppropet. Och du är också med i Fastella styrgrupp. Och sen så har vi Mona Finström från Fastigo. Ja, jag börjar med dig, Kajsa. Nu har du hört lite grann om lägesavstämningen här och nu. Hade du, när ni tog initiativet till uppropet, kunnat ana, drömma om vilka konsekvenser det skulle få? Nej. Dina reflektioner? Ja och nej. Dels jaet. Ja, det fanns en sådan kraft i vårat upprop med alla de 4627 underskrifter. 4627. Och den kraft som hela vågen i höstas, som inte bara en våg, det är ett stort hav skulle jag säga, hade. Så nog tusan skulle det bli effekt av det här. Men på något sätt våran roll som initiativtagare, att jag sitter här idag, hade jag inte kunnat drömma om. Mötet med bostadsministern. Igår var jag uppe på min gamla arkitekthögskola i Umeå och modererade ett samtal. Det är nya saker och det är jättespännande. Mm. Och det är väldigt häftigt att få jobba med jämställdhetsfrågor, eller att faktiskt kunna säga att jag jobbar med det, även om jag inte har läst någon genus. Men jag har en röst i det här. Dels som initiativtagare men också som feminist helt enkelt.
När jag hör er alla prata så slår det mig att det här handlar ju också egentligen väldigt mycket om ett gott ledarskap i allmänhet. En arbetsgivarorganisation. Ni jobbar mycket med ledarskap. Mona, och du har jobbat länge med de här frågorna, långt innan MeToo. Dina tankar på uppropet och vilken kraft har det givit dig och er? Ja, men det är väl ingen hemlighet att jag är väldigt stolt över att jobba i fastighetsbranschen. Jag har varit i fastighetsbranschen i 20 år och när jag började för 20 år sedan som HR-chef på Svenska Bostäder, då kändes det som att komma hem. Och jag tycker liksom att fastighetsbranschen är en bransch som är liten. Den ser till mänskliga värden, för det är människor vi jobbar med som brukar husen. Och det är en resa som jag tror fastighetsbranschen har gjort de senaste 20 åren också. Började väl med Vasakronan som började titta på kontorshyresgästerna. När MeToo i november 2017, jag hörde talas om den första gången, då kände jag att oj, det här är ingenting som blåser över. Det är ingen fluga som bara försvinner. Jag tror att 2017, det årtalet kommer att gå till historien när det gäller jämställdhetsarbetet. Och det är worldwide. Och jag tycker det är häftigt med informationssamhället och digitaliseringen. Vilka krafter det kan ge. Det kan ge fake news, men det kan också ge en sån här kraft. Och det tycker jag är jättehäftigt. När det gäller ledarskapet. Jag tycker också att jag vill inte att jämställdhet bara ska vara en kvinnofråga. För lite så känns det ibland. Att vi sitter kvinnor här som pratar om det här. Vi har gjort det många år. Vi har kvinnliga nätverk och det är bra. Det är jättebra att lyfta kvinnor. Att bekräfta kvinnor. Vi behöver det. Men vi behöver också ha män som med engagemang pratar om jämställdhet. Och visar att de menar ändring. Och det tycker jag vi har två lysande exempel på här idag. Henrik och Terje som har gjort det. Och även Niklas. För att det här får inte bara vara en kvinnofråga. Det är en samhällsfråga. Och en ledningsfråga. Absolut. Och från Fastigo som är fastighetsbranschens arbetsgivarorganisation. Så ser ju vi vår roll. Vi jobbar bara med en bransch. Det är rätt unikt när man är arbetsgivarorganisation. Vi tycker att vi kan fastighetsbranschen. Och vi menar att vi måste hjälpa. Vi vill hjälpa fastighetsbranschen. Det är vår roll att kunna rekrytera, behålla och utveckla medarbetare. Och det gör vi genom att tillhandahålla till ledarna och arbetsgivarna verktyg och kunskap inom olika områden. Bland annat jämställdhet. Du brukar prata om att branschen saknar, alltså vi behöver mer kompetens, vi behöver många nya medarbetare. Är jämställdhetspusselbiten en viktig del i den, ser du? Ja, och jag önskar att vi kunde nå ut med, alltså tack och lov för Allbrights undersökning som visar på att vi åtminstone är bäst bland de sämsta. Det är väl inte illa det. Och vi gör, på Fastigo gör vi en kompletterande undersökning som vänder sig till hela branschen, inte bara de börsnoterade. Och vi får ungefär samma siffror som er när det gäller ledarskapet på styrelsen. Så att vi är tämligen jämställda, absolut inte nöjda. Och jag vet det som Henrik inne på, Terje också. Jag vet att genom den här undersökningen som går ut till 3000 företag att man vill skapa jämställdhet på alla nivåer. Det finns en vilja i branschen att göra det. Men utbildningssystemet producerar inte tjejer eller killar så att vi kan rekrytera. Tyvärr är det så. Och när det gäller kompetensförsörjningen. Här måste vi gå ut och berätta för resten av världen. För vi har en enorm konkurrens från andra branscher, andra sektorer. Jag vet inte många branscher där det är så lätt att förena arbetsliv och familjeliv. Jag vet inte så många branscher där det faktiskt är tämligen jämställt på lönenivåerna. Men det här är inte många som känner till. Och det här måste vi gå ut och berätta. Henrik vill reflektera. Jag håller med om nästan allt. En sak som jag inte vill att vi ska falla in i, och det är ju egentligen den här utbildningsfrågan. Därför vi är faktiskt en bransch som har de bästa förutsättningarna på nästan alla poster att plocka upp på tjänstemannasidan lika många tjejer som killar, om det är det vi pratar om.
Vi har också arkitektur som du representerar. Vi tittade på det. Ett otroligt starkt internationellt inflöde. Civilingenjörer likadant. Men vi lyckas inte få dem att stanna kvar i Sverige många gånger. Därför utbildningssystemet har varit bra, billigt, högkvalitativt. Men vi kör väldigt många få bolag på engelska. Så att vi har också en språkbarriär mot mångfalden i Sverige just nu. Och jag har en konkret fråga på LinkedIn från förra veckan. Anställer ni, kan jag jobba och prata engelska på ert jobb? Jag kan inte erbjuda det på Castellum idag, tyvärr. Och det är ju därför att vi kör inte allt på engelska, utan då blir det en stor internationell fråga. Men jag tror att i den här gruppen så ska man vara klar över att det inte är en utbildningsfråga. Det enda är då på vad vi kallar kollektiva anställda eller fastighetsvärdar, som du säger. Där har vi alldeles för få tjejer som går på, då måste vi ge oss på utbildningen och ska göra den jämställd på könsroll. Jag tror personligen de största hindren är det där klassiska, kunskap och rädsla. Rädsla för det du inte vet hur den där personen fungerar när du gör rekryteringen. Så mitt budskap är ställ krav på ledarskapet. Ställ krav. Mm. Kajsa, vad säger du? Vilka krav ska vi ställa? Ja, precis. Om vi säger så här. Jag tänkte just sexuella trakasserier och så vidare. När det sker utanför arbetsplatsen så sker det oftast av en närstående. Och där är ju den ansvarige förövaren. På en arbetsplats så finns det en till ansvarig. Och det är ju arbetsgivaren. Och det är ju en väldigt styrka i att det finns någon, någon som kan styra det från början. Och Terje, du var inne på lite som jag inte höll med om. Att det viktiga är att gå in när någonting sker. Utan det viktiga är ju det proaktiva arbetet. Ja, absolut. Och jag är helt säker på att du håller med mig. Det är verkligen. Men du sa den passningen som jag var tvungen att kommentera. Terje. Det måste jag ändå få liksom hugga lite på. Alltså jag håller naturligtvis med om att först och främst så måste man jobba förebyggande. Men det är naivt att säga att det kommer aldrig förekomma. Och genom att acceptera någonting eller inte se det eller tänka att jag ska ta det sen, då kommer det repressas. Alltså, och då glider det här vad som är okej och inte okej. Så därför menar jag att i ledars, det handlar naturligtvis om att berätta om vad som är okej och inte, men i praktiken så räcker det inte med nya policies. Det räcker inte med nya morgonmöten. Det räcker inte att säga saker. Utan det är att du agerar i den specifika situationen. Och det där är ju väldigt jobbigt. Det vet man ju själv i alla sociala sammanhang. Oavsett om det handlar om jämställdhet eller vad det handlar om. Att säga nej, det där är inte okej. Okay. Och så gäller det ju... Så det tror jag är jätteviktigt att agera när någonting händer. För någonting kommer hända i alla våra organisationer som sitter här inne nu. Nu vet jag att Mona vill säga någonting. Och jag tänkte skicka med. Du kan väl berätta vad det är som ligger på stolarna. Ja. För om det där händer. När man har gjort sitt förebyggande arbete men det ändå skulle hända. Vad gör man då? Precis. Får jag bara kommentera Henrik, för jag menade just mot LO-kollektivet och utbildningarna, och jag skulle också vilja säga att vi ska inte skylla på utbildningssystemet där, för där kan vi som bransch och ledare göra också mycket mer genom att börja ta emot prao-elever på 8. Det kommer att bli obligatoriskt från skolan 1/7/2019. Så mitt upprop här, det är liksom att ta emot prao-eleverna, både tjejer och killar, och visa vilken bransch vi är, så att vi också välkomnar tidigt in till gymnasieutbildningarna. Ja, vad ligger på stolarna? Jo, men det var ju så här när den här helgen när MeToo spreds över världen. Då tänkte jag, det här är inte bara en fluga. Vi har checklister, vi har verktyg till våra medlemsföretag. Jag sa då så här, nu går vi hem, nu gör vi en guide. Ingen, för att det finns undersökningar som visar att ungefär 30% av cheferna visste inte, ska jag säga. Man visste inte hur man skulle agera om det skedde sexuella trakasserier. Och det gällde även de som blev trakasserade. De visste inte vad som skedde. Det hoppas jag att vi inte behöver höras fler gånger. Så att det här är en shortlist, en checklista. Hur man ska agera. Den kan ni ha i handväskan eller i bakfickan eller vad ni vill. Så händer det någonting så ska ingen behöva säga att jag inte vet vad som ska ske. Konkret och bra. Hörrni, är det någon som har en fråga till den utmärkta panelen så här avslutningsvis?
Nej. Jag har en fråga som jag funderar lite grann. Ja, förlåt. Bara en fråga. Om det är chefen själv, den högsta hönset som är, då är det, jag har själv varit med om det. När jag var anställd så var jag med om det här. Nu kan inte han sitta och försvara sig här. Han som jag var anställd hos, det var en ganska känd arkitektbyrå. Men och han är död idag, så att jag kan inte säga någonting. Det är en fråga, vad gör man om det är själva chefen? För nu är det där man går till chefen. Men om chefen är den som är problemet, vad gör man då? Vad gör man då? Det var bara en varsågod. Därför, och det här är en jätteviktig fråga, för jag hade faktiskt velat haft en MeToo-anmälan. Därför hade det varit mycket enklare att driva en process och liksom förbättra bolaget och ta upp det som exempel. Tyvärr har vi inte något på Castellum som har kommit oss eller till styrelsen känna. Vad vi har gjort däremot, det är ju att vi har en livlina som inte går till mig utan går till till styrelsen. Så tycker man att jag inte uppför mig eller någon annan ledning, alla anmälningar, interna och externa, går faktiskt förbi mig. Först upp till styrelsen och sen så ramlar det ner. Och man är helt anonym. Och det har vi löst. Så det är vårt sätt. Mm. Nej, men det måste alltid finnas en väg oavsett vem det är. Alltså, så att, och det kan vara en företag. Alltså, så har vi det på MKB, om jag ska säga så. Att skulle det vara jag så kan man gå till styrelsen. Skulle det vara styrelsen, alltså, så finns det en annan. Då får det vara en företagshälsovård. Men det är klarlagt. För det är nödvändigt att det finns det. Att det alltid finns en utväg. Så att oavsett vem som liksom det berör. Hörrni, tiden går fort när man har intressanta diskussioner. Det har varit väldigt spännande att ta del av alla ert arbete och infallsvinklar på det här viktiga området. Det kommer att finnas möjlighet att stanna kvar och mingla en halvtimme här. Och passa på verkligen och gör det. Jag tänkte avsluta med en sista kort fråga till var och en av er. Och det är, vad är ni mest stolta över? Och nu ska det vara korta svar. Och hur ser er vision ut? Också väldigt kort. Mona Tindström, du får börja. Ja, men man får väl ändå, jag är ändå stolt över att vi är bäst i den här dåliga klassen då. Vi visar vägen för de andra, och jag tycker att vi ska utmana de andra branscherna. Min vision, det är ju att ingen överhuvudtaget ska känna sig kränkt på en arbetsplats. Att vi ska vara trygga på arbetsplatsen. Så är det inte riktigt idag, tror jag tyvärr. Så det är min vision. Ja, jag är stolt över mig och Emily för det arbete vi har lagt ner på sista spiken i kistan och fortfarande gör. Det är jag. Din vision? Min vision. Att det fortsätter att belysas, och att det istället för att, som vi har länge pratat om, så här, men ni måste lyssna, så att man går till handling och fortsätter. Som ni visar, sånt arbete, att det sprider sig. Och jag gissar att ni kommer att fortsätta att vara krafter och driva på för det. Så mycket vi orkar. Så mycket ni orkar. Mm. Tack. Varsågod, Niklas. Ja, vad är jag stolt över? Nej, men jag är nog stolt över samma som dig egentligen. Jag är stolt över er. Alltså alla kvinnor i den här rörelsen som delar med sig av berättelser. Som är väldigt liksom hemska och väldigt jobbiga att berätta på olika sätt. Det är svårt. Men vi vet ju också att så här berättelsen har ju en sån övertygande kraft. Liksom. Mm. Så att det är väldigt viktigt att vi berättar berättelserna. Och att det sker i berättande form. Och din vision. Och min vision är att berättandet ska få ta mer plats. Kan man säga. Att det är de här, alltså inte att liksom taxierna sker, men att berättelserna kommer fram fortsatt. Så att det är väl min vision, kan man säga. Tack. Jag är stolt över att vi har gjort väldigt mycket, och det började inte höstas utan det började för länge sedan, och det går liksom att belägga. Min vision, det är den jag inledde med, att var och en ska kunna vara precis som den vill vara så länge det inte går ut över någon annan. Ja, jag är samma som Terje lite grann. Vi har gjort ett otroligt förändringsarbete. Kulturmässigt är frågorna då, inte numären. Tycker jag är väldigt stolt över att vi gjort det. Och att min vision är då att vi är ett helt jämställt företag 2025, som jag har skrivit ner. Och att vi drar med oss branschen genom de här arbetena, och att vi ägnar tid åt det. Tack.
Och jag lämnar... Just det, du har mygga. Då lämnar jag sista ordet till Emelie, ja, som får också svara på de frågorna. Tack. Jag är stolt över alla kvinnor som har höjt sina röster och som outtröttligt har kämpat i så ofantligt många år för att vi ska få det jämställt. Det är jag jävligt stolt över. Och min vision... Det beror ju på om man räknar inom 10 år eller inom 80 år. Eller, ja. Men jag hoppas att så snart som möjligt att alla människor, oavsett könsidentitet, kommer att ha samma förutsättningar och möjligheter och skyldigheter på livets alla områden. Men det kommer ju ta tid. Men det är min vision. Tack alla för att ni har bidragit, medverkat och kommit hit. Vill Anneli avsluta det hela? Hallå? Ja. Vi skulle vilja ge en liten symbolisk gåva till er som deltog i panelen. Tacka så mycket för att ni kom i publiken. Som sagt, mellan 9:30 så kan ni stanna kvar. Prata med rekryteringsföretagen. Se till att det blir ändring på lednings- och chefsnivå. Och på de andra delarna som vi har hört här idag. Och framförallt, om ni har frågor om Fastella och vill vara med och nätverka, så är det bara att prata med oss. Tack för idag.